kan de sitta ut och lyssna eventuellt? Ja, eller just de här. Jag har hört förut. Eller blåflöjt. Ja. Nej, blåflöjt är inget bra. Jag har ett helt år när vi är på mellanstadiet. Då är det inget som vet. Men munspelet då? Nej. Har du det i fjol? Jag har en hylla här. Det är åt dem att komma in. Det är ju det är ja, ljud här inne. Jag vet att det finns plats. Tycker jag. Hej och välkommen in. Det är nog bättre ljud här inne. Ja. Tryck in till det blir för lite kallt. Meningen så ska det rymmas 25 stycken ungefär på den här ytan, minst. Publikrekordet här inne, det är 65. Okej, okay, men då slår vi det idag. Så var det fullt roppan, och så med trummor och allting. Det var första gången Dr. Feelgood var spelade, då var det 65 stycken. Då var det väl så att det har ju hänt någon gång, jag har kommit svett från rutsorna. Det var värmen där inne.
Okej. Ja, detsamma. Och så trångt där ute. Ja. Vi skriver inte brev längre. Inte som vi gjorde förut när pennan vilade mot papperet och det fanns tid för eftertanke och reflektion. När vi präntade rader i tusch eller bäck på ett tomt ark papper. Bräckliga handstilar och krumelurer i all sin avslöjande skepnad. Och innan vi hade vikt ihop och fått ner brevet i ett kuvert, adresserat och satt på ett frimärke så här, så hann vi tänka efter, tänka om, vrida och vända
innan vi hunnit ända till brevlådan. Ett brev på lådan. En glimrande skatt i dagens postskörd som betyder så mycket för den som längtar och kan sätta fjärilar i magen, både på den som skriver och på den som väntar. Och brev kan skrivas på många olika sätt. På postitlappar, på väggar eller till och med på baksidan av en servett. De kan vara författade i raseri eller fyndigt fnittriga. De kan väga tungt och alldeles lätt. Brev kan vara formella. De kan vara knepigt poetiska eller djupt personliga, upproriska eller till och med försonliga. Idén till Juliet Letters föddes för drygt 30 år sedan när Elvis Costellos dåvarande fru Kate O'Riordan läste i tidningen om den här litteraturprofessorn i Verona, Italien, som självpåtaget hade börjat besvara brev skrivna till den fiktiva Julia Capulet, alltså Romeo och Julia, Shakespeares kända kärlekspar. Breven till Julia skrivna av olyckligt förälskade. Varför professorn tog på sig den här uppgiften och gav sig in i det här lite rörande rollspelet förtäljer inte historien. Men det här satte igång idén och fantasin hos Costello och The Brodsky Quartet som författade de här 17 tonsatta breven och 3 instrumentala passager. Och den här bunten med brev hade vi tänkt att framföra några stycken av, knappt hälften idag. Låt mig få presentera för er UMA-kvartetten. Vi har Sara Jefta. Johanna Brännström. Per Brännström. Och Walter Lundqvist. Och så jag, Jan Widner på sång. Men nog ordat, nu är det dags för lite sång och stråk av svarta osande svavel. Skärpning alla halvtaffliga politiker. Nu är det dags för nästa brev, skrivet i raseri på en vägg med en liten, liten pennkniv.
little bastard of that brother of man. Trying to trick a poor old woman. Till I almost had a weakness. Last week was in Florence. Had a